Hej då. Ja. Kör vi. Spännande. Vad gillar du helst? Skulle det vara en fin köttbit, en oxfilé eller någonting, tror jag. Om du inte spelar hockey, vad skulle du arbeta med då? Då hade jag nog velat jobba på en bilfirma eller liknande, tror jag. Vad är du inte alls bra på? Ja, får säga paddel då. Vilken superkraft skulle du valt? Ja, hade nog velat flyga, tror jag. Om du skulle få välja en filmkaraktär som du skulle få vara, vem skulle du då vara? Det är svår. Jag tar Superman på den då. Om du skulle fastna i en viss ålder, vilken skulle du vara? Ja, det får vara nog nu då, säger jag. 25 är bra.